klassiska kavalleriet, det snabba, lättrörliga jägarförbandet, var uppbyggt med hästen som stridskamrat. Idag har bandvagnen ersatt ökat förbandets effektivitet. Bandvagnen har större lastkapacitet, den är särskilt vintertid snabbare och tar sig oftast fram bättre. Men så ligger också många års utvecklingsarbete bakom denna hästens ersättare. Det moderna kavalleriet är ett jägarförband och dess viktigaste uppgifter är underrättelsetjänst och strid. Överfall och eldöverfall ofta långt in i av fienden besatta områden för att störa hans verksamhet och ta reda på så mycket som möjligt om honom. Det är vad ett jägarförband gör. Förbandets vapenutrustning är avpassad för att vara lätt men samtidigt ge stor eldkraft. Det gäller också att kunna rapportera vad man tagit reda på. Att kunna hålla sambandet med högre chefer långt inifrån fiendeland. Därför är jägarförbandet utrustat med högklassig sambandsutrustning. Kunglig Norrlands dragoner kan räkna sitt ursprung från mitten av 1600-talet och den första fasta förläggningsplatsen var Fröseläger och regementet deltog bland annat i Karl X Gustavs polska krig. Inskriften i Norrlands dragoners standard, Novodvor 1655, kommer ifrån det kriget. Regementet deltog där i ett slag som slutade med en förkrossande seger för det svenske. År 1892 ombildades Jämtlands hästjägarkår, som det då hette, och benämndes Norrlands dragonregemente, K8. Den 18 maj 1894 utfärdades ett kungligt brev, enligt vilket K8 förlades till Umeå. Sex år senare, år 1900, kom de första delarna av regementet till de nybyggda kasernerna i Umeå. Även i fredstid måste stallar och förråd bevakas, dag och natt. En ny dag är på väg och posten kommer in efter sin morgonrunda. Mellan passen hinner han med att vila lite. I arresten zonar en soldat något ofog. Och dagofficeren kommer till sitt kryp in efter att ha kontrollerat att alla kommit på benen. De flesta har kommit på benen och börjar dagen med att tvätta morgongruset ur ögonen. Är det så dags för den första övningen. Att lära sig rida och att lära känna sin stridskamrat är viktigt för en dragon. Till ett jägarförbands viktigaste uppgifter hör underrättelsetjänst och rapportering av gjorda iakttagelser.
Därför är telegrafi ett betydelsefullt moment i utbildningen av jägare. Lika nödvändigt är att en jägare måste vara en skicklig skytt. Tredje skottet. Eld. Det är inte bara soldaterna som behöver utbildning. Hästarna, som är en så väsentlig del av en dragon, behöver också utbildning. För detta finns särskild personal avdelad, remontryttare, som ger hästarna en grundläggande utbildning till arméhäst. Det är dock inte alltid som hästen vill underordna sig. Samspelet mellan häst och ryttare kulminerar i hoppningstävlingar där Norrlands dragoner alltid håller sig väl framme. Den här gången får man dock nöja sig med ett andra pris i tävlingen om Hans Majestät Konungens pokal mellan armélag. Segrade gjorde Kunglig Livgardes skvadronen. Efter den grundläggande utbildningen så är den inneliggande åldersklassen redo att ge sig ut på sin första större övning. Packningen måste sitta riktigt så att inte hästen tar skada av den. I den här övningen deltar också en grupp bandvagnar. De bandvagnar som så småningom kommer att ta över hästens uppgifter i jägarförbandet. Vid K4 ägde också viss utbildning av anspända förbandrum och de deltar i den här övningen.
vid rast så kontrollerar man först att hästen har det bra och inte är skadad på något sätt. Först därefter kan soldaten ägna sig åt sig själv och stilla sin hunger med frystorkad mat som han tillagat på sitt jägarkök. Rasten blir inte lång. Styrkan måste vidare och inga hinder är oöverstigliga. Hästarna fungerar som drivkraft, så det är bara att hålla i och styra. Kanske inte så enkelt som det låter. Så bär det av hemåt igen. Hästarna travar lättare på något vis. Och så är man äntligen hemma på gamla K4. Avsittning och sen ska hästen ha sitt. Först därefter kan också soldaten sadla av och börja med personlig puts, persedel och vapenvård. Om en häst skadas eller blir sjuk så finns räddningen i sjukstallet där veterinären tar hand om den och ger den sakkunnig vård. Här ska man göra ett större ingrepp och därför så måste hästen sövas ner först. I hovslageriet ser man till att hästen har riktiga skor och byter på den när det behövs. Den gamla skon måste bort. Så verkar man hoven, det vill säga klipper naglarna. Raspar.
och sen ska den nya skon passas till. Om den behöver ändras mycket så gör man det i ärsan. Hovslageriet är ett gammalt hantverk som försvinner i takt med hästarna. Blå Stjärnan är en frivillig försvarsorganisation som hjälper till med att ta hand om hästarna såväl i krig som fred. Sadelmakaren, liksom hovslagaren, företräder ett gammalt hantverk, intimt förknippat med hästar och kavalleri. Sadelmakaren lagar och bygger om sadlar och reparerar olika remtyg. För sitt arbete behöver sadelmakaren en mängd specialverktyg. Norrlands dragoners högtidsdag firas varje år den 20 september till minne av slaget vid Novodvor 1655. Då kommer kamratföreningen för att uppliva gamla minnen. Firandet avslutas med förbimarsch i svärm ute vid Kåls grav i Hedlundadungen. Kål var den häst som överste Koliander tog dubbelseger med i Berlin 1939. Samverkan med andra truppslag är väsentligt för jägarförband. Därför åker man ibland iväg, ofta med järnväg, för att bedriva samövningar på annan ort. Tiden går fort och det blir Lucia. Flickskolans ljusbringerska kommer på besök i vintermörkret. Efter juluppehållet så börjar allvaret igen. Då är det dags för den första stora övningen under vinterförhållanden.
Befälet har mycket att gå igenom före övningen. Och den här gången ska man samöva med helikopterförband. Ett norrländskt jägarförband måste lära sig att utnyttja snö, kyla, mörker och oländig terräng som bundsförvanter. I temperaturer ända ner mot minus 40 grader så måste förbandet fungera och fungera utan att kunna räkna med någon hjälp utifrån. Det ställer stora krav på soldater, hästar och utrustning. Helikoptern är ovärderlig för jägarförband. Med dess hjälp får jägare som ska verka långt framför egna styrkor mat till sig och hästarna, ammunition och andra förnödenheter. Helikoptern kan också föra tillbaka skadade och sårade soldater. På grund av Umeå stads expansion så blev Norrlands dragoner tvungna att flytta. Från sina gamla och nötta kaserner till nya moderna. Ja, det här året, 1966, till och med de modernaste i landet. I och med den flyttningen så sa också hästen tack och adjö för sig efter nära 300 år i dragonernas tjänst. Den moderna bandvagnen tog över jobbet. Den officiella flyttningsdagen blev Novodvårdagen 1966. Chefen för Norrlands dragoner, överste löjtnant Ingmar Bondesson, talade inför truppen som för sista gången stod uppställt på den här kaserngården. Norrlands dragoner står uppställda på denna kaserngård som sedan 1900 varit vår. Det är med stor saknad som vi lämnar denna vackra kasern. Den miljö där mer än 40 000 dragoner levt och utbildats. Alldeles särskilt torde kamratföreningens äldre medlemmar känna det så. Vi lämnar vår kasern med saknad och känner tacksamhet för den tid den har varit vår. Förbimarsch vid rådhuset för militärbefälhavaren för övre Norrlands militärområde, generalmajor Arne Molin, som senare ska inviga de nya kasernerna. Thank you.
ställer förbandet upp för första gången på sin nya kaserngård. Och chefen för Norrlands dragoner lämnar av till militärbefälhavaren. Jag hälsar Kunglig Norrlands dragoner välkomna till denna plats. Norrlands dragoner är alltjämt ett självständigt förband. Chefen för K4 svarar alltjämt för den viktiga utbildningen av jägarförband med underrättelsetjänst som huvuduppgift. Jag hoppas att kasernen ska bli till glädje och nytta för Kunglig Norrlands dragoner. Jag förklarar härmed kasernen invigd. Var god hissa flaggan. Efter invigningsceremonierna så bänkar sig mer än 500 personer i exercishuset för att äta kamratlunch och lyckönska dragonerna till sina nya lokaler. Först i raden av talare var överstelöjtnant Bondesson som välkomnade alla och speciellt representanter för staden, skolväsendet, studentkåren, polisen, byggmästare och entreprenörer, militärbefälstaben, Västerbottens regemente och gamla och nya dragoner. Chefen I-20, överste Månsson, påminde om de gamla bataljer mellan vildmän och dragoner då man formerade sig till slagsmål på varsin sida om järnvägen. Nu var båda på samma sida om järnvägen och dragonerna, som utgör en omistlig del av den svenska arméns organisation, var varmt välkomna dit, sa han. General Molin tackade värden Norrlands dragoner för högtidsdagen, önskade lycka till och startade en applåd för de nyinflyttade. En epok är slut och flaggan på gamla kasernbyggnaden halas för sista gången. En ny epok väntar Norrlands dragoner och det svenska kavalleriet utan hästen, men likväl med höga krav på dessa förband som också i fortsättningen ska utbilda kvalificerade jägar- och spaningsförband för verksamhet i övre Norrland.